Välkommen tillbaka. Det är ju addition av negativa tal. Det brukar jag ha addition och subtration samtidigt men boken M matematik a valde att inte göra det så vi ska koncentrera oss på addition av negativa tal. Addition och subtraktion av negativa tal är en av de många elever har svårt att begreppa så jag skulle eh, avråda dig, nej, ge dig råd, inte avråda. Ge dig råd att koncentrera på den här och verkligen förstå eh, hur man gör. Okay? Eh, som jag sa, det är jättebra om du har boken framför dig när jag har genomgång så att du kan titta på den medan jag har genomgång. Du, eh, du hittar eh, i boken sidan 31 till 32 den här avsnittet. 2026 20 till 2035 du kommer att göra sen. Jag har skrivit också var du kan hitta facit så det är jätteviktigt också att du rättar dig. Om du har förstått, om du har gjort fel då är det viktigt att du frågar mig. Eh, om jag är din lärare, om det är någon annans lärare, det är jätteviktigt att fråga din lärare vad du har gjort för fel. Okej. Okay. Vi börjar med addition, det betyder att vi har plus emellan. Okay. Det finns olika sätt, äh, olika sätt, olika situationer där vi kan addera negativa tal. När negativ adderar vi med positiv. Eller när negativ adderar vi med negativ. Och sen vi har positiv adderar vi med negativ. Okay. Och den sista naturligtvis är ju den, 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 den vi är van vid när vi adderar två tal som är, bägge två är positiva. Jag ska inte gå igenom den här. för obvious reason, om Därför det. reason man säger så. Vad okay. betyder den här då? Den här situationen jag har gått igenom förra gången, vi har minus 3, den blir varmare, det betyder att den höjer upp med 4. Så Om jag skulle minus 3 där, gå upp 4, 1, 2, 3, 4, Så ser jag att det är minus 2, minus 1, 0 och sen 1. Så är det ju 1. Okej. Okay. Mm. Många elever eh, Brukar ha om de har olika tecken. De brukar subtrahera den och sen tar tecken på den högre talet. Så 4 minus 3 är ju 1 och sen 4 är ju positiv så tar man positiv 1. Då. Okay. Det brukar mina elever göra det. Okay. Men då kommer du hitta din egen ditt eget sätt och. Eh, gå runt med negativa tal. Okej, okay. den här är lite svårare för eleverna. Den som är viktigt här att du ska förstå är de här två. De här två. Där. Jag ska bara göra det. Den här två också här. De här två där, är jätteviktigt att du ska tänka. Eh, när, när de här två som är bredvid varandra, om de är inte lika, då blir det minus. Okej, okay? så skriver jag minus där, så skriver jag minus där också. Så om de är inte lika, det betyder att du ska eh, byta den så att det blir minus. Så nu har jag negativ 3 och sen minus 4, det betyder att jag Ska gå ner istället, alltså till vänster. Det blir kallare. 2, 3, 4. Det är negativ 4 där. Negativ 5. Negativ 6. Negativ 7. Så svaret är det här, negativ 7. Mina elever brukar göra så här att om de har två likadana tecken. Så har du, ser du här negativ här, där. Sen ser du en till negativ där. De adderar dem och sen tar den tecken för det talet, båda talets tecken. Så 3 plus 4 är ju 7 och sen du har negativ. Okay. Och sen här nu så har jag från 3, från 3 nu då, du har ju 3 där, 1, 2, 3, 4, det betyder att den, den blir kallare, så har jag 0, negativ, 1. Så mina elever brukar göra så här, samma sak som de har gjort i det här, det här första som jag har berättat här. De gör likadant här, de är olika, äh, olika tecken, det här är, vi kan tänka den här som är positiv och den här som är negativ. så Vad gör man då? Då subtraherar man dem Alltså 4 minus 3, det är fortfarande 1, men jag tar tecken för den högre, högre siffran, inte högre talet, men högre siffran. 4 är ju högre än 3, siffra alltså, så tar man eh, vad heter det? tecken på den 4. Och det här är ju som vanligt, det kan du redan vanlig addition. Så det var den genomgången för addition av negativa tal och jag ska påminna dig tillbaka här så hittar du dem och det är bra också om du kan rätta dig om det är någonting som du har fastnat. Du behöver inte rätta dig själv, du kan fråga din lärare vad du har gjort för fel, du kan berätta om det är, jag är din lärare så säger sig, Nick varför fick jag fel här? Kan du berätta vad jag har gjort för fel? Så frågar jag om det är distans på distans. Så frågar jag kan du berätta vad du gjorde så berättar du vad du gjorde och sen berättar jag var är felet. Okej, okay? då ses vi till nästa genomgång. Ha det så bra.